Bästa trycket kring ett lopp idag, det är det avslutande loppet, gymnasieutmaningen. Vi har vinnaren i vinnarcirkeln, Alice Molin. Grattis. Tack så jättemycket. Hur mår du nu? Ja, nu mår jag väldigt bra. Hur var det att vara där ute och köra idag? Ja, det var kul. Jag var lite nervös för han var ju bra spelad och sen vet att han var riktigt bra sist och så antog jag att det skulle bli körning och sen fick han ett tufft lopp tyckte jag. Men han klarade det bra, han var jätteduktig. Vilken seger i ordningen för dig är det här? Ja, det här är min 8:e seger men det är helt klart den bästa. Och hur många gånger har du vunnit på Solvalla innan? Ingen tror jag, nej. Montelopp? Jo, Montelopp har jag vunnit ett lopp här. Tänkte det, men är det här speciellt? Ja, det är kul. Och för att köra på sig fin häst får man inte göra så ofta, men det är alltid kul att köra och det här var extra roligt. Det är gymnasieutmaning. Berätta varför du har valt trav som inriktning. Ja, det är väl det jag brinner för och tycker att det är roligast jag vet. Jag håller på med hästarna och det är en livsstil som jag har hållit på med länge. Vad är det som gör det så himla kul då? Ja, de ger en värme och man får tillbaka mycket och det är härliga djur. Hur mycket tävlingsmänniska är du? Hur viktigt är det för dig att få vara ute och tävla? Ja, jag tycker att det är en stor del i det. Jag tycker det är väldigt kul och så är jag rätt så envis av mig. Så att jag, ja. Några speciella förebilder och så där som du har inom travet? Ja, det är väl olika. Jag tycker att Kai Videl är en riktigt bra kusk och Torbjörn Jansson och Mattias Ljuse är en bra tränare som jag har jobbat för till och från. Hur ser din helg ut nu i fortsättningen då? Ja, det blir auktionen ikväll då. Så blir det väl lite fira där. Det tycker jag du är rätt i. Stort grattis. Ja, tack så jättemycket. Alice Molin alltså avslutar härifrån Solvalla.